Kul att vara med. Det är fem år sedan vi spelade den här scenen sist. Jag vill presentera för er min före detta fru. Hon ska komma as good as you. Thank you.
Får ni bra? Ja! Ja! En del lön. Ja. Är ni andra? Ja! Så bra. Får ni bra? Ja! Jag vill fråga en sak. Vad tycker du säger om våra band? Och den bästa kompositören och sångaren i Sverige har skrivit Thomas Dirin. Hon har skrivit Sveriges bästa maskromander. Thank you.
Now I see.